Jag är faktiskt fortfarande lite omtumlad sen jag fick veta det och överraskad och naturligtvis överlycklig och hedrad. När jag började tänka ut vad jag ville göra, då var min ursprungsinspiration att jag som har bott här i 75 år i Täby, jag brukade cykla förbi Runhällen nere vid Täby Park Hotel när jag var på väg till skolan. Och då tänkte jag att jag ville ge nutida ungdomar och vuxna motsvarande aha-upplevelse som jag fick framför den Runhällen då. Det har varit det roligaste jag har fått göra i hela mitt liv. Och jag har aldrig fått så mycket kärlek och glädje tillbaka ifrån andra människor för att de uppskattar det.